Det är dags på scenen för Putte Nelson och Annika Andersson. Vi vill ha mål, mål, mål. Mera mål och mål. Det kommer det att bli. Vi vill ha mål, mål, mål. Mera mål. Se upp, nu attackerar vi. Vi hänger med, av någon anledning så gör vi faktiskt det. Vi är svenska fotbollsgrabbar, vi vet att vägen till VM är svår. Valet gick utan tabbar, och vi tänker inte göra några i år. Vi ska kämpa för att vinna, och seger melodi. Vi ska ta för Sverige och för våra barn. Vi hänger med, vi hänger med. Av någon anledning så gör vi faktiskt det. Vi hänger med, vi hänger med. Av någon anledning så gör vi faktiskt det. Vi hänger med, vi hänger med. Av någon anledning så gör vi faktiskt det. Vi har försökat till alla er som tror på allting som vi gjort. Vill ni följa med oss västerut? Vilket gäng!